först och främst Per, vad gör Cell Impact för någonting? Cell Impact tillverkar flödesplattor. Flödesplattor används i bränsleceller. Och sedan tillverkar vi också produktionsteknologi som gör det möjligt att producera flödesplattor. Och ni har idag en patentfamilj för tillverkningsprocessen. Är det där konkurrensfördelen ligger eller vart är konkurrensfördelen? Ja, det stämmer. Vi har en patentportfölj på cirka 15 patent. Vissa av dem är mer viktiga än andra. Men det stämmer, vi har en unik patenterad teknologi som handlar om en hydraulikprocess som är unik i våran industri när det gäller att forma den här typen av produkter som flödesplattor är. Det finns rapporter som hävdar att marknaden för bränsleceller växer med 25% årligen. Men vad är det som driver den utvecklingen? Det som driver bränslecellsmarknaden det är ett antal faktorer. Det är bland annat omställningen från C02 till ren drift. Det handlar om att ta bort kväveoxider och rena luften i större städer till exempel. Det är det som är huvudkrafterna bakom tillväxten i bränsleceller. Och ni menar att ni adresserar ungefär 30% av marknaden. Hur har ni kommit fram till det? Ja, bränslecellsmarknaden består av ett antal delar. Och den delen av marknaden som vi adresserar det är ju transportsektorn till exempel och viss del av den stationära bränslecellsmarknaden. Sen har vi andra marknader med andra typer av bränslecellsplattor som inte vi tillverkar. De består av en annan typ av material som inte vi formar. Och nyligen blev ni utvalda som utvecklingspartner till ett nordamerikanskt utvecklings- och tillverkningsföretag av bränsleceller. Vad betyder det för er? Ja, vi har faktiskt fått två stycken Nordamerika-relaterade orders och det här är bland det mest spännande orders man kan ha i den här industrin idag. Så att detta är en stor milstolpe för Cell Impact och någonting som vi kommer att jobba väldigt hårt på under det här året. Känner du att ni har kommit förbi proof of concept-stadiet och byggt upp en tillräckligt stor lista med referenskunder? Eller vart befinner ni er just nu? Ja, det har vi gjort. Därför att om så inte vore fallet så skulle vi inte få de här väldigt signifikanta orderna nu då, från till exempel de här nordamerikanska kunderna. Så det kan man nog säga. Vi har fått en uppmärksamhet i marknaden som gör att vi kan attrahera den här typen av bolag och få den här typen av orders. Och Per, du är relativt ny som vd på Cell Impact, men vad har du gjort tidigare? Ja. Jag har varit verksam i Asien i cirka 25 år. Jag har haft operativa roller, jag har haft säljroller, jag har varit verksam i Japan, Kina och Indien och jobbat inom olika industrier, industriell sida, bilindustri och även inom medtech. Och just nu gör ni en emission på lite drygt 50 miljoner efter emissionskostnader. Vad ska pengarna användas till? Lite mindre än 50 miljoner kronor. Vi ska använda ungefär 60% till att utveckla vår produktion och process så att vi hänger med i vad vi ser här nu, en upprämpning av efterfrågan. Och sedan ska vi använda de resterande 40% i två delar då till att utveckla vår organisation och sedan också naturligtvis för att fondera rörelsens behov med kapital. Sista frågan då Per, vad är fokuset för 2018? Ja, 2018 är verkligen ett viktigt år för oss därför att nu har vi fått ett antal stora orders. Det är ganska utmanande och vi måste fokusera på att konvertera dessa orders till reell försäljning som vi hoppas kommer undan för undan lite längre in på 2018. Så detta är verkligen ett fokusår för oss. Tack för det Per och lycka till! Tackar!